Jajamän, då tickar året mot sitt slut och det är dags för någon form av årskrönika som jag har klippt ihop med lite bilder, lite filmer, lite opublicerat material, lite bloopers. Jag ska inte dra upp förväntningarna här, vi får se vad det blir någonting i alla fall. Men först tänkte jag tacka för året som har gått. Alltså tack till alla er roliga galna människor som man har träffat på alla matcher och till alla som på andra sätt förgyller det här kontot genom att skicka, det kan vara anekdoter, det är roliga klipp, det är era egna onsdagskanner, det ramlar in allt möjligt och det uppskattas verkligen, så fortsätt med det. Och så ska jag passa på och önska er ett gott nytt år, så tänkte jag att vi skulle dricka en liten nyårsgrogg och då blir det en riktig kioskvältare tycker jag. Börjar vi med lite billigt bubbel här. Man får inte kasta pärlor och kvier utan hålla på pappan där. Oj, ta ungefär 50 billigt bubbel. Och så tar vi lite Norrlands djup. Det blev inte riktigt 50 där, men vi kör lite till sådär. Så. Här. Här snackar vi grejer. Är det nio så är det, då får man lyxa till det lite. Skål på er och här kommer filmen, så ses vi igen imorgon för då är det onsdag. Ha det bra och kanna på. Från bergen i norr till vidsträckta slätter i söder. Från rödvita stugor till skärgårdens alla små. Stadens puls till landsbygdens lugn. Tillsammans har vi ett och samma mål. Vi står mitt i ett hav och havet är gula väggen. Finns inget som slår känslan vi får när Sverige gör mål. Arboga extra stark, tipsad av Albert Martling. Vad händer? Jag säger, inte du. Ja, då var det dags för onsdagskannan igen. Då är vi ute och tränar. Nej, det var löjligt. Jajamän, då var det dags för onsdagskannan igen. Viktigt med att träna också. Det här kommer inte... Ja, då var det onsdag igen och det är onsdagskannan live från Färöarna. Lära oss det. Jajamän, då var det... Vem som kommer? Kung, vi har fått tips av Arvid Ljung, tack för det. Och så skrev han så här att man blir vad man dricker. Och då tänkte jag att det är bra, tills jag kom på att man... Ja, då var det... Ja då var det onsdag igen och det är dags för onsdagskannan. Jaha, du kan inte hålla på sånt där. Ja, då är det bara att jag typ vinkar lite med den här. Ja, precis. Ja, men det kommer jag ju se.
man kan ju tvinga fram blixt. Ja, det kommer vara. Men det där stör inte mig. Det gör inte det. Filmar du? Om en vecka så... det blir snyggare. Lite på iPhone. 3 kronor liten kostar den här, så att det är en etta i betyg där. Åh, Nej. Jag vet inte. Ja. Det ser bra ut. Det är bra. Pollo, Elsa, Akai, Goji, Blueberry, Mini Sour Smoothie. Tyvärr så hittade jag inte en sån, men däremot hittade jag en Omnipollo, Pleroma, Berry Blend, Creme Brulee Sour. Hur långt har det gått nu? 20. Ja. Är det bra belyst? Ja, men belysen, får vi se. Ja, prova olika också. Ja, det där är bra att testa. Jag tror det där är bra, ja. Ja, prov. Det är ju för att du har den här igång. Vad heter den? Blixten. Det är där nu. Ja, vad är det? Får se. Ja, vad fan är det? Det måste ju vara ljusen på gran. Vi har som ställer till det på. Ho, på er där ute. Nej, vänta. Ja då var det onsdag och det är dags för årets sista onsdagskannan. Och vi kommer runda av öl, ål. Ja. Ja. Oj, nu börjar. Ja då! Då var det... Ja! Ja! Då var det onsdag. Andra sidan är vi klara! En släpp på jävla folkmän! Kan man säga då? Bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 bella.